Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag sitter här och är jävligt irriterad. Alltså, ni vet om det här nu för att jag har kört om det varenda dag. Men min dator är ju paj. Och sen idag så fick jag ett mail från Elgiganten, för jag har ju beställt en ny dator därifrån. För att dra hela historien från början. När jag beställde den stod det ingenting om att den inte fanns i lager. Så det var enda anledningen till att jag liksom beställde den där. Det var för att, ja men den finns i lager, jag kan få den snabbt. Då skickade paketet, men i paketet så fanns det bara med CBS mus. Som vi också beställde samtidigt. Ringde till kundtjänst, han sa då att de nog skulle få leverans från Apple. Eftersom de inte fanns i lager, varför står det då att de är i lager och sånt. Blev jag så jävla arg på. För då hade jag liksom inte köpt datorn där. Då säger han att de nog får en leverans typ 1 juni. Men att leveranserna från Apple oftast är försenade. Så jag kanske får räkna med att det tar en vecka. Då fick jag senare ett mail om att det var så här preliminärt att det kommer den 8 juli. Idag får jag ett mail om att preliminärt så kommer varan kommer in i lager 15 juli. Och liksom, jag vet inte hur länge det kommer hålla på så här. Men även om det kommer in i lager den 15 juli. Så får jag ändå varan typ 1,5 månad senare. Efter att jag har beställt den. När det har stått att den fanns i lager. Så jag stör mig så jävla mycket på det. Och sen plus också att jag var ju väldigt stort behov av datorn. Annars hade jag liksom beställt den direkt genom Apple. Men där visste jag ju att där skulle det ta tid. Men eftersom det stod på Elgiganten att vi har dem i lager. Så var det ju därför jag beställde den där. Alltså min dator som jag har nu, den funkar i omgångar. Typ som igår funkade den hela dagen. För jag satt och spelade Sims hela dagen igår. Och då funkar den. Men just i mitt redigeringsprogram. Alla filer som jag lägger in, de blir typ... Alltså de blir typ förstörda. Det blir så här att det typ så här flimrar till i video. Alltså när jag spelar upp det så videoklippen flimrar till och sånt här. Man ser typ inte ordentligt och... Jag vet ju att det inte är något fel på mina filer för... Det ser ju liksom bra ut innan. Men det är liksom när det kommer in i... redigeringsprogrammet som det blir skit och det stänger datorn nu när jag satt och importerar grejer från en vlogg som jag spelat in nu innan i veckan. Hela datorn bara stänger ner sig bara på grund av ett problem. Ja, så den gör så hela tiden så jag kan liksom inte få någonting gjort. För det är jättestörigt när det så här blir mitt i import för att då tar datorn det som att jag har lagt in det på datorn men det kommer upp... Att det liksom inte finns på datorn utan bara på minneskortet. Men om jag ska importera det igen så kommer det inte upp på Final Cut Pro för att jag har redan importerat det. Så då måste jag sitta och importera det i bilder. Och så är det jobbigt att få över filerna för att det går via min iCloud. Och det tar bara så jävla mycket längre tid. Jag blir bara irriterad och allting blir skit. Jag vill liksom inte göra det för att det är inte tråkigt. Eller det är inte roligt när det kliddar så mycket liksom. Och jag har tänkt så här liksom. Ja men då skiter jag i min order från Elgiganten. Men eftersom jag köpte en annan sak som jag redan fått. Så kommer det säkert bli klydd med det. Typ att de vill att jag ska skicka tillbaka den eller någonting. Och det kan jag inte göra för jag bara redan öppnat den och använt den och sånt skit. Så jag... Och jag inte klydda liksom med ordern. För att de gjorde ju heller inte så här att de har gjort det i två ordrar. Utan det är bara en order. Nu när jag har fått en bekräftelse så ligger fortfarande musen där. Så jag bara, ska ni skicka in till eller vad fan sysslar ni med? Sen hade jag redan nu under tiden som jag satt och importerade den här videon. Så hade jag redan börjat redigera och gjort ganska mycket. När datorn stängde av sig så hade ingenting av det sparat. Så nu när jag öppnade igen så var det som att jag inte hade gjort någonting. Och det gör mig också extremt jävla jättearg. För, ja men alltså det tar ju ändå tid och så sitter man och lägger ner tid och så bara det blir skit. Bra och positiv start på vloggarna som alltid här på min kanal. Jag får faktiskt inga sådana kommentarer, men förr så fick jag oftast kommentarer bara lite negativ sur. Men det kanske är för att livet suger för det mesta. Så det kanske bara är så här folk kvar som är lika
sura och hatar livet lika mycket som mig som fortfarande tittar på min kanal. Selma har varit väldigt jobbig i natt, ska jag säga. Hon har vält massa grejer och sånt här. Men sen så var hon jättemysig och sovit hos mig hela natten i sängen efter hon var jobbig. Så det kan väl få vara okej. Okay. Eller hur, Selma? Hej! Nu lämnar jag datorproblemen för jag orkar inte mer. Alltså en sak som är jobbigt med den här kameran, det är att jag vet typ inte var mikrofonen sitter. För jag märkte nu i några av dessa klipper som jag spelat in de andra dagarna, så ljudet jättedåligt för att jag typ håller för mikrofonen, men jag vet inte var den sitter. Det är liksom inga så här direkta hål som skulle kunna vara någon ljudupptagning. Så jag vet inte. Det var liksom några klipp som jag tittade på. Det lät typ som jag hade kameran i en burk. Min tanke är att jag ska duscha när jag kommer hem. Så det behöver jag göra idag. Så jag får ut och gå och svettas och sen komma hem och duscha. Jag har faktiskt fått mitt paket som jag tjatade om i förra vloggen från Liko. Det är på ICA nu, så jag ska inom och hämta det. Jag måste bara berätta det sjukaste också. Igår så låg jag i sängen och så kom jag på att oj, mina linser är snart slut. Så jag beställde linser från Lensway. Vet ni vad? De levererades idag. De ligger i min brevlåda just nu. Alltså det är ju helt sjukt vad snabb leverans. Just det. Jag har ju tänkt så här, när jag börjar plugga så vill jag bygga mina ögonfransar för att jag är så trött på mascara. Jag orkar inte med mascara livet med. Så om det är någon av er som vet någon alltså duktig som gör fransförlängning i Helsingborg, så får ni gärna kommentera här nere. För jag har letat runt lite, men jag tyckte det var ganska svårt att hitta och typ så här. Det är inte jättemånga som vill marknadsföra sig med att de gör fransar. Så det är inte så lätt att hitta någon så här. Det blir väldigt, alltså jag tror nog alla mina vloggar nu som kommer bara vara typ jag som babblar om massa saker för att jag inte har någon att prata med. Alltså jag kan ju säga det, alltså jag saknar Sebbe så jävla mycket. Det är så tråkigt att sova själv och det är så tråkigt att bara gå runt här i lägenheten och typ så här på kvällarna när jag ska gå och lägga mig så här och jag inte har igång typ någon tv och sånt här. Det är så jävla tyst och katterna är så jävla läskiga för de typ så här hör ljud. Så blir jag helt paranoid och tror att det är någon i lägenheten. Jag vet inte hur många gånger jag går upp, alltså varje natt, och typ så här känner på dörren och ser så att jag verkligen har låst den och kollar i förrådet och kollar alla rum och skit. Men Sebbe kommer hem imorgon i alla fall. Oj. Så jag är väldigt taggad. Alltså jag vet inte om jag ska ta jacka eller inte. Hur många grader är det? 18. Alltså det är ändå ganska kallt. Jag tar en jacka. Hejdå Siri. Hejdå. Vi ses sen. Paketen jag hämtade. Woho! Så här har vi presenten som jag köpte till mig själv för att jag kom in på utbildningen. En plattong som jag har velat ha i typ tre år. Sen så köpte jag även en sån här mask från Moroccan Oil för att jag håller just nu på och ja, men typ så här avfärga mitt hår och göra en ganska stor hårförändring. Så jag känner att håret kommer att behöva en sån här mask. Jag måste sortera tvätt i alla fall. För tvättkorgen med kläder är full. Så jag behöver sortera upp
ljust och mörkt och slänga in en maskin. Tog du kameran? Ja. Du är busig. Kan du hjälpa till att tvätta? Duktig. Nu har jag lagt min mobil. Ja. Jag behöver kolla till min dator. Och skulle behöva redigera lite, men jag är fortfarande arg. För att facka innan. Så jag kanske spelar lite Sims. Jag hade så här lagt allting i rätt ordning och sånt här. Och det är inte kvar längre. Nej, alltså jag tänker inte redigera det nu. Jag blir bara jättearg. Jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 dagar på mig att redigera den jävla vloggen. Så det, jag känner att det är lugnt. Jag behöver inte göra det nu när jag är sur. Ja, alltså jag får... jag blir så här. Nu, bara för att datorn liksom stängde av sig själv. Ja, då har... Då ligger inte alla mina spelfiler kvar på Origin. Och jag måste alltså sitta och ladda ner alla. Jag måste ladda ner Sims 4. Jag måste ladda ner alla prylpaket. Alla expansionspaket. Alltså jag hatar den här datorn så jävla mycket. Alltså jag kommer snart slänga ut den genom en ruta. Jag fick... det var någon av er som skrev att ni... att du ville att jag skulle göra Sims-videos. Men, alltså jag vet inte om jag kan göra det, för jag kan absolut inte göra det på denna datorn, för när jag spelar Sims på denna datorn så har jag liksom så här sämsta kvalitet. Jag kan inte ha igång något annat program under tiden, för då kraschar hela datorn liksom. Så jag hade liksom inte kunnat spela in när jag spelar. Jag vet inte hur bra min nya dator kommer vara på att hantera det. Det skulle ändå vara liksom bra. Sebbe har kollat igenom allting innan datorn köptes och sånt här. Och ju, ja. Men det är fortfarande liksom en Apple-dator. Och Apple-datorer är inte riktigt gjorda för att man ska ha dem till att spela på liksom. Det kommer i så fall dröja tills jag kan prova och se om det funkar. För som sagt, datorn är ganska försenad. Jag hade ju så här planerat också att jag skulle börja lägga upp saker på min sminkkanal. För jag har jättemycket idéer på saker som jag vill göra och sånt här. Men det kan jag ju inte göra för att jag kan ju inte spela in. För jag har ju inte någonstans att redigera. Så jag kommer få skjuta på det. I några veckor. Jag har hängt upp tvätt och jag har fixat lite mellanmål. Jag skulle vilja tvätta en maskin till, men det kan jag inte göra för det är inte plats till att hänga upp mer kläder. Jag tänkte faktiskt att jag skulle fixa mina ögonbryn. Jag har ju ett sånt här brow lift kit och det var några veckor sedan jag gjorde det nu. Och jag känner att... jag nog behöver göra det igen. Sen så måste jag... tömma katternas... lådor. Och... eller inte tömma, men rensa och jag slänger det. Jag hoppas verkligen att... de har fixat låset på soprummet, för förra gången jag var där så funkade det inte.
jag fick ju inte med några speciella, alltså, rengöringsprodukter i det här kittet, så jag använder bara men det jag redan har liksom. Alltså de håller ändå så här ganska bra fortfarande. Det syns nog inte så bra med denna kameran. Men jag känner att jag behöver fylla på lite. Jag har en hel vlogg när jag testar det här för första gången. Och mer liksom, när man förklarar hur jag gör och så. Så om ni tycker det är intressant så kan ni ju kolla på den. Sen så ska man ju bara låta detta sitta på och sen har man fixeringen och bla bla bla. Så det tar lite tid. Jag har gjort om min mobil, där var den. Förhoppningsvis så blir det bra denna gången också. Man vet inte, kanske denna gången mina ögonbryn ramlar av. Jag la i lite ögonbrynsfärg, hade i den i typ 3 minuter, inte mer, för att jag tycker inte om när mina ögonbryn är alldeles för mörka. Alltså jag har dock märkt att jag tror, alltså den här produkten till att liksom göra browliftet, den bleker typ ögonbrynshåret, för jag har ändå typ såhär mörkbruna strån av mig själv, men när jag använt denna så har jag typ orangea ögonbryn efteråt. Så jag behöver lägga i lite färg för att få lite liv. Men jag vill ändå inte att de typ är svarta. God morgon! Jag står och försöker blanda ihop smet till plättor. Jag har faktiskt redan hunnit lägga lakanen i eller det som är runt om i ja, eller vad? Lakanen heter det. I tvätten. Som håller på att tvättas just nu. Jag tänkte jag gör det liksom tidigt på morgonen. Så hinner jag nog tvätta dem, torka dem och även bädda om med dem. För det, de är väldigt sköna de. Som vi har haft just nu. Och så kommer jag även hinna tvätta en maskin till med kläder. För idag så ska jag städa lägenheten. Och det som kommer att vara tråkigast nu när Sebbe jobbar, det är att jag måste städa själv. För i vanliga fall så städar vi alltid tillsammans. Och då brukar alltid Sebbe få göra det som jag tycker är väldigt tråkigt. Typ ta disken, plocka undan allting. Och sånt, och så brukar jag dammsuga golvet, torka golvet. Ni vet, det som är lättast att göra och minst tråkigast. Det gäller att utnyttja sin partner. Men nu måste jag göra allting själv. Alltså detta är så gott. Plätter. Nu blir det nog lite många. Jag vet inte om jag orkar alla, men jag är ganska hungrig, så jag tror nog det. Också iskaffe. Alltså vattnet är inte gott här. Vattnet i Helsingborg smakar skit. Jag gick in om ICA. Så jag köpte en sån här cola till Sebbe. Sen så köpte jag vindruvor. Jag köpte så här soja crème fraîche typ. Och en sour cream and onion dip. Och så köpte jag gurka och morötter. Jag tror att Tilla så skickade en bild igår på att hon åt gurka med dip. Så jag blev skitsugen på det igår. Så jag tänkte det kan vi ha ikväll.
Och sen så köpte jag även en mjölk. Också till Sebbe. Jag tänkte först duscha nu direkt nu när jag kom hem. Men sen så kom jag på att jag måste ju städa. Jag kommer bli jättesvettig när jag gör det. Så jag tänker att jag städar först. Jag har tagit fram en andra flaska vatten. Jag är så jävla törstig. Och så har jag skurit upp lite vattenmelon som jag tänkte äta nu till lun. Jag har städat färdigt som ni kan se lite här. Så nu väntar jag bara på att Sebbe ska komma hem. Han slutade tidigare idag. Han skulle egentligen inte säga någonting. Men det gjorde han. Så han lär vara hemma ganska snart. Hej! Ja. Vem är det? Vem är det, Selma? Hej! Gå till honom då. Ja. Hej. Hej Siri. Hej. Kolla. Vem är det? Hej. Hej. Nu har vi en bottenmassa. Ja. Hej. Vi behöver klippa hennes klor. Ja. Hej. Så, middagen är klar. Detta är egenodlad choklad och egenodlad spenat. Vi har bakat bullar till frukost. Självklart så har jag mitt iste. Så lite gurka och vindruvor. Så ska jag bara försöka få Sebbe att stänga av Gossip Girl. Men sluta! Så ska vi köra till Väla, för vi behöver köpa kattmat. Och så tänkte vi gå in och Väla och typ kolla lite på kläder. Jag tänkte bara lite. Nu är vi på Väla. Eller ja, vi har varit på Väla hela tiden. Men vi ska gå in på köpcentrumet. Vi är hemkomna från Väla. Jättemycket folk. Jag köpte två grejer. På rean på H&M. Så jag köpte... Vad är det, lille vän? Du är jättekälen. Köpte ett par sandaler för 60 kronor. Billigt. För, ja, jag märkte att mina var sönder nu. För jag tänkte ta på mig dem nu när vi skulle iväg. Men de var sönder. Och sen så köpte jag en tröja som kostade 75 kronor. Så här, med ett tryck på. Så det var lilla shoppingen. Nu ska inte visa vad jag köpte. Sebbe shoppade också. Shoppade loss, jag shoppade galet. Jag köpte sån här tandborstehuven. Och en deodorant från... Den dricker jag. Från det här. Van Gils. Fangils kanske. Fangils. Så. Och så tog jag mina ben så. Han också. Ja. Ja. Och sen då? Vi måste också jävla korket. Jag passar inte på det. Varför gjorde du det? Jag vet inte. Men det gick inte så bra för dig. Utan jag sa att den kom på mig så bara, nej. Nej, man ska egentligen göra det flera gånger. Ja. Men du kom ju på det alldeles för tidigt. Du har inte ens en nej, men jag tror att det inte gör.
Och jag bara, du filmar, vad fan gör du? Sen bara, jaha. Var det gott? Ja. Nu är kvällsmaten färdig. Så jag fick bli köttbullar. Oj, vad fin det inte har liksom. Hur håller du det? Ja, men det bara är så. Ja, men hur håller du det? Så ska vilket hål ska jag ha? Så? Ska jag knapparna där? Ja, de ska vara inåt. Ska jag... Så är det så. Ready? Yeah! Ska jag trycka på något? Nej, du ska bara göra så, men nu är det så jävla rolig. Oho! Fan, vilken tur. Jag visste knappt... Nej, det är ju du! Ja, jag visste knappt ens att om jag rörde handen. Nej. Var är jag ens? Okay. Hur åker man ner? Ner, du siktar. Va? Jag fattar inte. Du siktar, såhär. Du styr dem såhär. Ah. Får du hoppas att du inte kommer sist att du har råd med ungefär? Nej! Jag vann. Vi har spelat klart Mario Party. Jag har även tagit av mitt smink och spelat in när jag visar er hur jag gör min huvudvårdsrutin med produkterna som jag håller på att prova just nu. Så den videon när jag provar Luminous huvudvårdsserie, den kommer väl komma på... Jag tror jag kommer lägga upp den på min skönhetskanal. Så den kommer väl komma upp om någon månad typ. För jag måste prova produkterna först. Och sen så ska det typ så här passa in i mitt uppladdningsschema. Och ja, jag ska hinna få min dator och kunna redigera och sånt också. Och spela in en hel sammanfattning på vad jag tycker om produkterna och sånt. Klockan är 8 nu i alla fall. Jag vet inte vad vi ska göra. Jag vet inte. Nej, du spelar ett jättetråkigt spel. Vad vill jag då? Jag vet inte. Nej, inte jag heller. Ja, vi ska inte gå och titta på. Gossip Girl. Nej, vi ska inte se på Gossip Girl. Den får du se på utan mig. Jag tycker inte det är bra. Nu ska vi faktiskt gå och lägga oss. Och det får faktiskt vara allting för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Om ni inte redan prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video jag lägger upp. Hejdå!